First goal from Herulf player number 17, Ole Risborn. Herulf in the lead, 2-1. Three.
number 20, feare Kruse. Lindesberg leads 4-3. Yeah.
with goal from Lindesberg, number 18, Johanna Vestin-Schürland. Lindesberg wins 7-6. The goal from Herulf player number 9, Elke Wiesner. Juice 7-7. Cheers.
at Dronninglundcup 2016. Thank you very much, and see you again next week, next year, and have a safe trip back home to wherever you live.
Second goal from Lindesberg, player number 18, Johanna Westing Schillon. Ostlitz 14-12. Suspension from the Lindesberg player number 18, Johanna Westing, Kristin Schürer.
Yeah!
2 minutes left. First goal from Herulf, player number 15, Herulf. Boston's 19-16.
Anna Larsson, vad tycker du om den här matchen? Var det en tuff match? Ja, den var väldigt tuff, men vi orkade inte riktigt hålla upp tempot som vi orkat under de tidiga matcherna, och det var väl det vi förlorade på mest. Vad kan man säga var det bästa över den matchen här? Vad sa du? Det bästa över matchen. Det bästa med matchen, det är väl att vi spelar som ett lag och vi kämpar för varandra, men tyvärr så ja, vi faller lite på mållinjen och vi tappar fokuset och ja. Vad ska jag göra bättre då? Det är väl att tryckt upp farten mer och orkat mer för varandra. Det är väl det. Tack så mycket. Tack. Silje, vad tycker du om den match som ni har spelat? Jag syns det var en väldigt bra kamp på alla sammen, och alla stod väldigt bra för varandra, och vi gjorde vårt bästa, och idag så hållt det heldigvis i seier. Men det var också en tuff match. Vad tycker du om det? Ja, det var en väldigt, väldigt tuff match. Det var ett väldigt gott lag från Sverige vi mötte, och vi måste verkligen ta i allt vi hade och ge 110% hela vägen för att klara det. Var det bra att vara i Danmark? Har det varit bra att vara i Danmark? Ja, kjempebra det. Vi har kostet oss masse. Kjempegøy. Kommer ni neste år? Vi får se. Vi håper det. Vi har vært der ganske mange år nå, så vi får se kanskje. Hva kan du gjøre bedre i dag? I dag? Vi kunne kanskje vært litt mer flinkere når det kom offensivt forsvar på oss, og spilt ballen litt mer og litt grann på færre tekniske feil, men ellers så synes jeg vi gjorde en kjempekamp. Tack så mycket.